Du är femma. Ja. Här, här är du ser på sig. Men du, då får ju du att tända. Ja, jag har den där. Ja, du har den. Pölen. Ja, pölen. Kom ihåg pölen. Men vänta bara lite så kan jag slicka mig själv också. Kom ihåg pölen, okej? Okay? Forma den så att den lägger sig så, ja. Ja, men ingen jättepöl. Nej. Ja, okej. Okay. Ja, mm. Jag väntar lite länge på.